Tja, Fredrik här från Let's Fish Movies. Idag ska vi fightas om den här åtråvärd pokal. Vi kommer ge oss ut och fiska efter abborre och gädda. Och det gäller att dra minst en abborre och en gädda och ta totallängden på de två. Den som drar längst fisk, den kommer att vinna den här. Och med oss i båten idag har vi Jocke och vi har Patrik, mina barndomspolare. Tjena. Jag tycker vi tar oss ut i båten nu, så kör vi. Let's fish! Tjena, Patrik här. 32 år gammal och bor i Jönköping. Jag är absolut ingen expert inom fisket, men om det är något jag är bra på så är att krossa Fredrik när det kommer till tävling. Så nu är jag riktigt taggad på att få sätta igång. Tja, Jocke här. 31 år från Stockholm. Ingen aktiv sportfiskare. När jag väl kommer ut så har jag mitt hemliga vapen som alltid levererar. Yes, då har vi stannat till här, första spotten. Riktigt het vass, det ligger mycket näckrosor i ytan, ser jag. Så att vi stannar till här nästan direkt ifrån där vi rampade. Jag slänger på en Buster Swim i rödsvart. När det är lite mulet ute så har jag i alla fall haft bra fiske på den färgen. Så att jag tycker vi sätter igång, ta första kastet. Jag är riktigt taggad på att se vad den här dagen har att leverera. Och framförallt vem som tar hem pokalen idag. Nu är det full fokus. En gädda, en abborre var. Annars så har man inte chans på pokalen. Jocke, du har ju egentligen bästa förutsättningarna nu som har ett downsize-bete. Oh, den kom en gädda! Oj, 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 oj. Den missade betet. Nej! Såg du det, Jocke? Jag tror jag är jättenöjd. Oj, jävlar. Varför högg den inte ordentligt? Hade du? Ja, tar du en abborre då har du ju ledningen. Så är det ju. Alltså första fisken upp, den tar ju ledningen. Och det gäller ju att fylla pappret här idag. Så det är lite fight om vem som lyckas dra båda arterna först. Jag tror att det är en så rätt spår alltså. Köra downsize. Gäddorna är lika glada i små beten som stora. Men abborrarna är inte lika glada i stora beten. Nej. Så då har vi precis passerat ett stort betestim. Vi var på väg och skulle åka till en annan vass, men vi åker förbi en väldigt brant sluttning, en kant, och bara ser att det vimlar med betesfisk och det står större individer under. Så jag tänker att vi tar fram lite abborregrejer och så ser vi om vi kan lyckas landa första arten för idag. Jocke, blir det vit jigg eller? Det blir en vit jigg. Ja, jag tar första kastet för att se om det kan hugga i lite här. Måste vi lyckas landa minst en varsin abborre tycker jag, så vi kan fokusera på gäddan sen. Den är lite mindre. Den är ganska liten. Ja, men det tror jag kan bästa. Fan, vad grymt. Jag sa ju att det stod abborre. Ska vi se? Abborre. 31. 31. Abborre, 31 centimeter. Tagen. Den vita jiggen. Funkar varje gång. Då ska jag få simma tillbaka. Snyggt! Nu tar du ledningen. Bra jobbat! Första fisken upp i båten. Nu kör vi vidare. Perfekt. Här sitter den till. Det är gädda. Han plockar in båda arterna på ett och samma ställe. Lite vackrare, men för dagens tävling så är den så viktig. Du fiskar fullt, Jocke. Det är inte så svårt. Och på vilket bete? Den vita jiggen. Nu ska se. 42. 42 centimeter. Du fiskar ju fullt. 42 centimeter. Och där är mina två arter. 42 starka. 73. Nu kör vi. Ja, den där kan man. Fin abborre. Vita jiggen. Dock size är lite mindre än den förra, eller den större. Så vi behöver inte mäta den. Den får simma tillbaka. Första. Liten abborre. Den är ju jätteliten alltså. Nu kom det lite tyngd.
Men det är en liten, liten rackare. Det är min första för idag. Är det värt att mäta den? Det måste du göra. Det är första. Då ska vi se. Oj, oj, oj. Vi har... Ja, 19 centimeter. Så är jag. 19 centimeter, en liten abborre. Den här är så viktig. För idag gäller det ju att plocka en abborre och en gädda för att fylla pappret. Så att egentligen kan jag nöja mig med den här och bara fortsätta att fiska stor gädda. För att det är där jag tror vi kommer plocka centimeter. Den här får simma hem igen. Tack för fighten, lille vän. Bye bye. Jajamän. Tror du abborre eller gädda? Ja, den har slitit i jiggen. Ja, där sitter det en gädda. Eller vilka knyckar. Den här. Nu sitter en gädda här på abborregrejer. Jag kände i knyckarna att den här är rätt stark. Jag har ingen aning om hur stor den är. Ska jag lyckas landa? Ska jag lyckas landa båda arterna här nu? Gå upp i en liten ledning kanske. Oj. Så den här stonkar på rätt bra. Det är en godkänd i alla fall. Så ja, bra Jocke, tackar. Jajamän, jag sitter. Nu ni grabbar, jag har fiskat fullt. Då ska vi se vad jag tar ledningen med. Då har vi alltså 70 centimeter. 70 centimeter plus mina 19, det är alltså 89 centimeter. Då har grabbarna lite att ta igen. Här ska jag få simma hem lite snabbt. Bye bye. Jajamän. Nu ni. Uppförsbacke. Då har vi hoppat till land. Vad är inte bättre än lite grillad korv när det blåser lite grann. Kylan har börjat krypa närmare, för vi börjar närma oss hösten. Det är ju september nu, men det börjar bli lite svalare ute. Vi slänger i ordning lite korvar, lite gott bröd till det här, lite pålägg och annat. Så ska vi ut och ta dem sen igen. Jajamän. Jajamän, så här ser det ut. Men här har vi är ju vita sträckor, där är givan. Här har vi som ett litet spökmoln kan vi kalla det. Där känner den av träff på betesfisk. Här har vi struktur med väldigt mycket sten och annat. Här ligger en större individ strax under givan och även betesfisk. Och sen djupt ligger betesfisken eller större individer. Så att här är det värt att lägga lite tid. Jajamän, var det första fisken efter lunch nu? Och min första för dagen, så det är skönt att inte bli nollad. 25 centimeter fick vi in den på. En liten jig. Ska få ta och simma tillbaka. Jajamän, bra jobbat. Härligt. Det är bara gäddan som saknas nu. Jajamän.
Då sitter den till. Nu sitter den till. Känns det bättre eller? Ja då. Den är, känns så större den, än den andra. Den rycker väldigt mycket mer. Jag vet inte, är det någon mer med hoven bara? Nej. Känner jag. Ja då, det där är en fin borre. Oj. Så ja. Gött. En uppgradering. Så. Är det bara gäddan som saknas nu då, för fan? Ja, men nu fick vi en till borre här. En liten uppgradering då på 31 var den. Nu är det bara gäddan som saknas för min del, så är jag också med i protokollet. Snyggt Patrik, en uppgradering. Nu är det bara en större gädda. En gädda kvar nu. Nu jäklar, nu kör vi. Nu tar vi framåt eftermiddagen sen, så när solen har tittat ner så kliver vi på gäddfisket igen. Det blir perfekt. Ja, tror jag. Som jag sa till grabbarna, när vi hittar betesfisken, då kommer vi hitta individerna. Nu har vi plockat två abborrar på det här stimmet och så klipper en liten gädda. Det är lite typiskt, den ska snällt få simma hem igen, den är för liten, den höjer inte mig i tävlingen. Men jag vet en person som hade velat ha den här. Patrik, han hade velat ha den här gäddan. Men nej, han ska få simma hem igen. Så, quick release. Jajamän. Så ja, nu högg du på en gång till. Samma jigg, lite betesimitation. Tyvärr så känns det här precis samma knyckar som gäddan innan. Och den är uppe vid ytan och det är gädda. Jag vill inte ha gädda just nu. Det är jättekul med gädda, men jag vill ha en större abborre. Patrik, hade du velat ha den här? Jag hade velat ha den, ja. Kolla på den här. Det är inte mycket kvar. Den är idag. En Westin Shad Tease i färgen Headlight. Som sagt, den plockar små gäddor. Nu luktar det gädda om man, det är det. Gäddmagnet. Nu har vi tagit oss tillbaka där vi fick lite abborre tidigare. För det börjar bli dags att avsluta den här dagen. Så att vi ska försöka få lite fiskar här sista timmen som solen är uppe. Och ta oss upp på land och göra ett litet avslut sen. Vi får se helt enkelt om vi får någonting här nu på slutet. Jag tycker vi har haft en riktigt rolig dag. Jag hoppas att ni tittar och har gillat det ni har fått se. Framförallt få se Patrik och Jocke glänsa lite här på kanalen. Det kommer säkert bli fler filmer när de är med framöver. Så att vi kastar av den här lilla gryntoppen där betesfisken står. Och så ser vi om det kan hugga in någonting nu. Där klipper i en liten gädda. En liten rackare på Buster Swim. I viken där vi började. Vi började fiska här och så stod vi och snackade om rödsvart. Och nu klippte i på rödsvart igen. Ska se, den är så pass liten så jag vill inte lyfta in den här i båten. Här är en tång. Tänk att den får snällt simma hem igen. Så! På den där. Roligt! Gissa vilket bete jag kommer att köra med nu. Du får byta till rödsvart om du vill. Men Buster Swim rödsvart klippte den i. Och ja, Patrik, den där du kanske ville ha haft. Så då har vi tagit oss i land. Jocke, vad fick du total längd? 73 centimeter. Nej men, Patrik då? Fick 31, det blev ingen gädda. Och jag tar hem det på 89 centimeter. Vandringspokalen, den landar ju hemma hos mig. Bra jobbat grabbar. Bra tack jobbat. För en god match. Tackar. Har ni gillat det ni har fått titta på idag? Tumma gärna upp det här klippet så ses vi i nästa avsnitt. Skitfiske på er. Let's fish. Ja, bra. Det är fan bra. Det kändes bra. Det är bra. Nej.